Ja. Skott!
Rồi em. Nej. Va? Ha då. Nej, för högt. Han kaffar fan i mig. Hej! Domar! Domar! Det är blind. Ge dig domar! Den här domaren vinkade faktiskt om det där. Hur står det? Nej, gubbar! Du har han kaffar fan i mig. Hej! Domar! Hela den! Hela den! Han hinner, han hinner. Lägg in den! Nej, Jimmy! Nej! Nu, andra bollen! Kan blåsa den? Så, ja! Men vad fan! Kamp på bollen, domaren! Vad var det där för dialekt?